Då var det dags för tredje avsnittet av Aktieskolan Grundkurs. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00. Ifall du inte har kollat på de tidiga avsnitten, gör gärna det. Detta är nämligen en sammanhängande kurs som går från A till Ö för dig som precis har börjat eller för dig som vill börja investera i fonder och aktier. I dagens avsnitt kommer jag gå igenom lite grundläggande begrepp på börsen som vi behöver gå igenom för att vi ska kunna gå vidare i den här kursen. Det första begreppet jag ska prata om idag är avkastning. De flesta vet säkert redan vad det är för någonting, men jag vill ändå gå igenom det så att alla är med på banan. Och avkastning är kort sagt det du tjänar på en investering. Skulle du istället gå förlust på en investering, alltså att du förlorar pengar, då kallas det för negativ avkastning. Men för att ta ett exempel, säg att du köper en aktie för 100 kronor. Den stiger i värde och du säljer den efter en tid för 120 kronor. Ja, då har du gjort en vinst på 20 kronor och det är också det som är din avkastning. Och i det här exemplet så är även din procentuella avkastning 20% eftersom att 20 kronor, vilket var det du gick i vinst, av 100 kronor, vilket var det du investerade, det är 20%. Skulle du istället gå 20 kronor vinst på 200 kronor, ja då skulle ju den procentuella avkastningen istället vara 10%. Man kan jämföra avkastning med ränta på ett sparkonto. På ett sparkonto får du ränta och på en investering får du avkastning. Den stora skillnaden är förstås att räntan på ett sparkonto är förutbestämd. Du vet i förväg hur mycket du kommer få för att du har dina pengar på ett sparkonto. Medan avkastningen på exempelvis då aktier, den styrs av aktiekursen. Och aktiekursen styrs i grund och botten av hur lönsamt bolaget är, hur populär aktien är och vilka framtidsutsikter det finns för företaget. Alltså vad folk tror om företaget i framtiden. En annan grej som också är avkastning, det är aktieutdelning. Det är ju när bolaget betalar ut en viss summa kontanter per aktie man äger. Så säg att du har en aktie som står i 100 kronor. Kursen är alltså 100 kronor. Du får 5 kronor i aktieutdelning. Då har du gjort en avkastning på 5 kronor och 5% på aktieutdelningen. Tittar man vad det är som generellt då genererar avkastning så är det tid och det är risk. Ju längre tid du har dina pengar på börsen, ju mer pengar kommer du med största sannolikhet tjäna. Och ju större risk du tar, ju större potentiell avkastning kommer du få, men också större potentiell förlust. Det andra begreppet jag ska prata om idag är portfölj. Det är någonting som ofta dyker upp i börssammanhang. Det kan vara aktieportfölj eller fondportfölj till exempel. Och det här stammar från förr i tiden innan man hade sina aktier på en digital internetbank. Då handlade man nämligen med fysiska papper, även kallade värdepapper. Och det kallar man ju även aktier idag. Så man kan anta att de som handlade mycket med aktier, de hade sina värdepapper i en fin portfölj som de tog med sig till affärsmötena. Och därav ordet. Så att en aktieportfölj avser helt enkelt vilka aktier du äger. Alltså vilka bolag du är delägare i. Och man kan säga att kontot du har din aktie på, om det är ett ISK-konto, kapitalförsäkring eller vad som helst. Det är själva portföljen helt enkelt. Sen finns det de som har flera konton och då brukar man kalla att de även har flera portföljer då. Man kanske har ett konto med bara småbolag i, alltså en småbolagsportfölj. Man kanske har en långsiktig portfölj. Man kanske har en portfölj med bara investmentbolag. Och då delar man helt enkelt upp de här olika strategierna på olika konton och olika portföljer. Sist men inte minst ska jag prata om tidshorisont eller sparhorisont som det också kallas. Det är helt enkelt den tid du har till avsikt att behålla din investering. Alltså hur lång tid ditt sparande sträcker sig. Och precis som jag nämnt tidigare så är tidshorisonten otroligt viktig när det handlar om egentligen alla investeringar. Eftersom att den har en direkt koppling till både risk och avkastning. Det finns en väldigt känd investerare på börsen som heter Warren Buffett.
Han fick frågan en gång: varför kopierar inte bara alla din investeringsstrategi? Den är ju görenkel. Varav han svarar: jo, för att det är väldigt få människor som är intresserade av att bli rika långsamt. Och det säger en hel del, inte minst sagt att med en lång tidshorisont så kan faktiskt alla tjäna bra pengar på börsen. Det behöver inte vara så fruktansvärt svårt. Och många förespråkar att man har en tidshorisont på minst 5 år när man investerar i aktier. Och det är ingen slump, för att när man har analyserat börsens historiska avkastning så har man sett att risken är betydligt lägre om du har en tidshorisont på 5 år eller högre än om du har en lägre tidshorisont. Och det är ju för att börsen går upp och den går ner. Har du en kortare tidshorisont, då kan den befinna sig i en tillfällig nedgång som inte har hunnit återhämta sig. Och då är det ju tråkigt om man måste sälja av dem. Men på 5 års sikt eller längre så har det visat sig att sannolikheten för att börsen står lägre än vad det gjorde för 5 år sedan när du köpte in dig, den är betydligt lägre än om du hade haft en kortare tidshorisont. Och en annan sak som gör att tidshorisonten är så viktig är på grund av den här berömda ränta på ränta-effekten. Det är ett otroligt kraftfullt verktyg som jag kommer gå igenom mer i nästa avsnitt, så missa inte det. Det var allt för idag. Nästa vecka kommer jag att prata om riktigt intressanta grejer, nämligen inflation och ränta på ränta. Så missa inte det avsnittet. På hemsidan ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok att köpa för en billig peng. Så ifall du vill ha tillgång till hela den här kursen nu direkt, ifall du vill ha en bok som komplement eller om du vill stötta den här kursen, kika in på hemsidan. Jag vill också tipsa om vår Facebookgrupp. Den heter också Ekonomisk frihet för alla. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Jag lägger en länk i beskrivningen till den. Och sist men inte minst, om du gillar den här videon, ge gärna en tummen upp. Och glöm inte att trycka på prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt. Tack för idag!